Hej och välkomna! Ny film, nytt äventyr! Vi ska på filma våran, inte våran första bokrelease, men det är den första vi filmar. Ja, så vi ska... Jag hänger med på bokrelease av... Susanne Axel. Ja. Fråga doktor. Så här är det då. Hon har ju släppt en ny bok då som heter Livet efter 60. Så då ska vi titta. Får ni hänga med och se vad en bokrelease ser ut. Ja, här är vi någonstans. Riddarholmen. Ja. Nej. Jo, typ. Tryckerigatan. Närheten av Riksarkivariet eller vad det heter. Ja, precis. Ja. Där har vi ett hjärta på dörren så vi... Sikta på det. Att det är där. Hon är väldigt hjärtlig. Mm-hmm. Om den där Axel. Men vi är för tidiga, så vi får nog vänta en stund. Kanske. Jag ser henne. Mm. Nej. Vinkar hon genom fönstret. Ja, kom in. Okej, då går vi. Då går vi in. Ja. Går vi in. Ja, titta. Här ska du fotovägg. Ja. Röda mattan. Den stora fotoväggen. Kan man... Och en välfylld bokhylla. Ja, det var det faktiskt. Så Emily Käpp. Mm. Bland annat. De vi plöjde i somras. Du? Ja, ja. Du, ja. Ja. Hej, hej! Så här är det. Hej, hej, hej. Marlin. Så här är det. Lilla boken. Varmt välkomna allihopa. Jag heter Kristoffer, jag är förläggare på Prince Publishing. Och ikväll sitter jag här med Susanne Axel. En stor applåd. Bokaktuella Susanne Axel. Ja, det är din förtjänst det. Ja, det är din förtjänst skulle jag säga. Tack. Men det känns lite absurt att sitta här och intervjua någon som har intervjuat så många människor. Så jag vill helst att du pratar mycket mer än vad jag gör. Men Livet efter 60. Ja. Vad är det här för bok vi firar ikväll? Ja, alltså det här är ju min första egna bok. Jag har ju gett ut två böcker tidigare, en om Fråga doktorn och en om katter tillsammans med Susanne Hellman Holmström som har gått väldigt bra faktiskt, så den är jag glad för. Men jag måste berätta att Anna Levan, var är du någonstans Anna? Stå inte och var blyg inte. Ibland så möter man människor där det bara är sådär klockrent från starten. Och Kristoffer han kontaktade mig och sa, ska vi inte träffas och prata bok? Ungefär så. Så vi gick och fikade på Karla Café, mitt favorithäng. Och där började vi prata om den här boken och insåg att det finns ingen egentlig bok i den här genren. Alltså det finns ingen bok som riktar sig till människor som har fyllt 60 men som har jäkla massa liv kvar. Och det hände spännande grejer. Och så började vi snacka om vad skulle vi välja för folk som skulle vara med i boken. Några är här ikväll. Ah, och nu slänger Petra champagnen. Annika Liljeblad är här och Lena Linderholm är här och Annika Eljeskog är här. Och, ursäkta om jag har glömt någon, men så är det med allt ikväll. Och ja, vi börjar spåna där och då. Det var precis mitt under Let's Dance när jag halkade mig fram i den tävlingen. Och sen har det rullat på, eller hur Kristoffer? Det har rullat på. Ja. Och det är ju ett, jag tänkte bara säga att boken heter ju Livet efter 60. Hur tycker du själv att livet blev efter 60? Ja, det blev väldigt intensivt tack vare er två. Nej, men det har varit jättemycket och jätteroligt framförallt. Och det har varit jätteroligt att intervjua de här tjejerna och en man i boken. För att de har bjudit med sig så mycket. Annika, hon var på väg någonstans ner utöver Europa. Du skulle inte till Spanien då, men du vände och så åkte du upp till Ukraina och hjälpte folk som var vid gränsen där. Och hittade din lilla vove. Du talar det här rätt nu, Annika. Mikkeli. Malenki, som betyder liten på ukrainska. Ja, som var övergiven vid gränsen och Annika tog hand om Vove. Kan ni inte som från mig som är djurvän ge en applåd? Det är fantastiskt. Och
sen så blev det alla de andra som är med i boken. Många skickar hälsningar, alla kunde inte vara med ikväll tyvärr, för det hade varit roligt att se dem alla igen. Men det allra roligaste har varit samarbetet med Anna och dig. Anna och mig. Det har varit jättekul. Och att möta människor som verkligen tror på en och som verkligen vill en gott, det är alldeles fantastiskt. Och är det inte en fin fest som de bjuder på? Vad säger ni? När jag frågade om de fyllde 600 program, då fick vi en prinsesstårta, bit och en kopp kaffe. Väldigt skillnad kan jag säga. Men all heder över Sveriges Television, för jag har ju arbetat där och haft det bra där. Men det är väldigt skillnad och det är väldigt härligt, och tycker jag, att komma ut i den här världen ibland där allting är så självklart. Kristoffer han sa till mig, ja men det är klart du ska ha en fest. Och det är klart att det ska vara champagne. Och jag tänkte, åh vad fasiken ska det? Det var kul liksom. Så det har varit en glädjeresa och det är mycket arbete som återstår. För vi ska ju sälja in boken både i Sundsvall och Ludvika och Göteborg. Och några andra ställen. Rotebro och allt möjligt. Från Rotebro till Sundsvall. Du ska runt i hela Sverige. Ja, vi ska göra massor med jobb som är kvar. Men det har varit jätteroligt. Allt har varit roligt, kan ni tänka er det? Det är härligt att höra. Men jag tänker, om man som läsare plockar upp den här boken som heter Livet efter 60. Vad vill du mest? För det är ju en faktabok, ska vi säga. Det är inte en roman, utan det är en faktabok där du intervjuar ett stort antal kvinnor som har genomgått en hel del tuffa saker, men kommit ut på andra sidan och också kommit ut på andra sidan 60. Vad vill du främst förmedla till läsarna som plockar upp den här boken? Ja, som Dagny Karlsson säger, som jag skrivit om i boken, man ska inte gamla till sig för tidigt. Och frid över hennes minne. Hon är med för att jag har så fina minnen från henne. Jag lärde ju känna henne 2010 och fick vara med ända till slutet. Jag gjorde en sista intervju med henne i Sveriges Television. Och jag tycker faktiskt idag att i Sverige, kanske speciellt när det gäller tjejer, man släcker ner lite för snabbt. Man tycker att nu kan jag inte... Jag kommer ihåg att intervjua en barnmorska uppe i Kiruna och hon var jättesnygg, tyckte jag. Hon sa till mig, jag kan inte färga mitt hår rött längre för jag har inte mens längre. Och då tänkte jag, va? Alltså att man gör sig själv... Alltså man gör sig själv som Dagny sa, man gamlar till sig för tidigt. Och det finns ju, titta på Dagny. Är man 60 år idag, då har man 49 år kvar om man lever lika länge. Ja, men alltså, jag tror att vi har en tendens att jag väger, du sa till mig, vi ska ha åldrar på tjejerna. Nej, det ska vi inte, sa jag. Och så satte han åldern på mig, det var ju passligt. Nej, men alltså jag tycker så här, Expressen hittar på det på 40-talet. Vår gamla mentor Annika Somén, Sigge Ågren, de skulle ha åldrar på allting. Och det är in absurdum. För vem har inte mött en dödstråkig 17-åring och en superhipp 85-åring? Min mormor dansade till Madonna när hon var 85. Det är mina förebilder. Och jag tycker vi ska arbeta lite mot det här. För att det finns så mycket bra kraft. Och det behövs hopp. Jag hoppas att boken också förmedlar en väldig massa hopp. För det var någonting jag saknade i valrörelsen. Att ge människor hopp om framtiden och inte bara negativism och det händer elände. För har vi inget hopp, då har vi ingenting. Så är det bara. Vad som än händer. Bra, tack. Bra. Du har intervjuat ett stort antal, det är så roligt när du säger, ett stort antal kvinnor och en man. För det är så det är i den här boken. Det är en bok som kanske främst riktar sig till kvinnor. Eller deras män. Eller deras män också. Men jag tänker, alla de kvinnor du har intervjuat här, har du sett något samband mellan dem? Alltså, är det någonting som knyter ihop dem som människor? Ja, det är ett jäklar anamma. Det är faktiskt det. Vare sig man intervjuar Marie Göransson som precis har fyllt 80. Eller Annika Liljeblad som ingen trodde skulle kunna bli skådis för att hon hade fyllt 50. Till Lena Linderholm som förlorade sin kärlek sedan nästan 50 år tillbaka och ändå kämpar på. Det finns kamp. Det finns kämpaglöd, men det finns också att det kommer att vänta någonting bra efteråt. Jag och mina systrar har gått igenom skitsvåra saker i våra liv, men man måste kämpa och tro på att det goda kan segra. Och jag älskar engelsmännens uttryck, keep calm and carry on. Det är helt sant. Och tror du speciellt just nu att det behövs en sån här bok? Absolut. Just för att du pratar om hopp. Ja, jag tror det. Det är väldigt mycket hopp. Och det var så kul, för jag har en hälsning till alla här ikväll från min första partner i Fråga Doktorn, Gunilla Hasselgren.
som sa att hon hade satt sig vid köksbordet hemma i Kasa och sträckläst den. Hon sa att jag hade skrivit en fin bok, och då blev jag jätteglad för att hon tog sig tid att skriva det till mig. Därför att om man inte tror på hoppet, på framtiden, på att vi ska lösa grejer och allting, då har vi ingenting kvar. Och då går det åt helvete, för så är det. Men har vi hoppet och kämpa för det goda, då har vi också en chans att vända, tror jag. Jag håller helt med. Ja. Och det har varit fantastiskt roligt att få arbeta på den här boken med dig. Det har varit så mycket kul och så mycket glädje. Och du är ju ett energiknippe utan dess like. Det märkte vi när du var här för att sälja in den här boken på vårkonferensen. Och liksom fick hela publiken med dig på bara någon sekund. Och jag tror det är för att du utstrålar hopp som person, tänker jag. Man hoppas det. Ja, men du gör det. Jag hoppas att många kommer plocka upp den här boken och läsa den. Vi säljer den ikväll givetvis, då måste Susanne signera, för så är det alltid på releasefester, det är en lag att du ska signera. Och i övrigt så tänker jag att jag vill skåla för den här boken. Absolut, det måste vi göra. Skål för livet efter 60. Skål allihopa, tack för att ni kom och tog er tid från era liv för att vara med mig här ikväll. Det tycker jag är alldeles fantastiskt. Jag är jätteglad. Yes, yes! Skål! Kan du beskriva Susanne Axell med tre ord? Hon är vänfast. Hon är generös. Och kul. Bland annat. Man kan hålla på hur länge som helst. Hon är allt. Hon, och sen är hon sina vänners vän. Hon tänker på alla. Jag har fått mycket brev och kort utav henne. Det dyker ner bara en kram och hälsningar från mig och Svans. Hur lärde ni känna varandra? Hon intervjuade mig 1959. På, jag är 30 år. Det är mera. Nej, men så att hon intervjuade mig, då arbetade hon som i arbetet i Malmö. Och sen kom hon till teatern och ja, hela tiden så vi har gjort mycket intervjuer. Hon är en underbar kompis, underbar. Beskriva Susanne Axell med tre ord. Underbar. Nej, det var två ord. Positiv. Glad, hjälpsam. Mm. Omtänksam. Ja, omtänksam. Det är väl bra. Vi håller med varandra. Ja. Vilken tur. Har vi sagt? Hon är det också då. Ja, det är hon verkligen. Mm. Hur lärde ni känna henne? Oj, det är genom åren till och från och tv och... Jag träffade henne första gången på Radio Stockholm när jag hade slagit igenom med Se på mig. Så var jag där och gjorde mycket intervjuer och roliga grejer i radio. Och sen långt senare så har jag varit med också i Fråga doktorn. Sen träffas vi ute i Vimlet på lite premiärer och sådär. Men det är sen 90-talet. Men håller ni med mig då om jag säger att hon är genuint som man ser henne på tv är faktiskt som hon är? Hon är som man... Det som man ser. Ut, ja. To see what you got. Ja, precis. Så här urmysig människa helt enkelt. Ja. Tack. Ska ni vara med? Kan ni beskriva Susanne med tre ord? Glad, öppen och härlig. Jag måste hålla med. Det är de orden jag hade använt också. Vad var första intrycket när ni skulle träffa henne första gången då? Karisma. Ja, att hon var precis så som hon framställs på tv tyckte jag. Hon var likadan som hon är i tv. Lika proffsig och liksom på gott humör som i tv. Ja. Ja. Det var liksom, precis som gubbarna här borta sa, you, what you see, what you get. Ja, väldigt, väldigt liksom transparent och härlig. Ja, verkligen. Och sen kan hon ställa om man ber henne spela in någonting. Vi sa att vi ska spela in en
film, den ska vara ungefär 15 sekunder. Ja, okej, okay, så satte hon 14,9 sekunder. Okej, okay. Du kan det här. Ja, ett proffs. Ja, det får man säga. Hon är verkligen ett proffs. Ja. Härligt, och samarbetet med henne har varit liksom... Det har varit fruktansvärt jobbigt. Nej, hur roligt som helst. Att vi har fått dricka så mycket bubbel. Ja. Oh. Nej, det har varit väldigt roligt. Hon är en glädjespridare. Så att det har varit ett jätteroligt samarbete. Verkligen. Så nu vill ni bara göra fler böcker med henne? Oh ja. Livet efter 70 och livet efter 80 och livet efter... Nej, men måste vi vänta? Ja, eller hur? Får du vänta 10 år? Livet efter 63 år. Ja, men det är jättebra. Det får bli nästa bok. Ja, det blir nästa. Ja. Jättebra. Ja, vi vill inte släppa taget om henne. Nej. Hon är superhärlig. Det har verkligen varit ett nöje. Ja. Dansat med Susanne. Mm. Kan du beskriva henne med 3 ord? Ja, men så här, otroligt lacho. Ja, men hon är väldigt glad. Alltid, det har varit med varenda träning. Men väldigt bestämd. Det ska man veta, hon är väldigt, väldigt bestämd, Susanne. Det tredje ordet är att hon vågar mycket mer. Eller nej, så kan man inte säga. Vad blir det då? Ja, men en busig jävel. Ja, men ja, det är hon. Hon gillar inte det i början, men sen blir hon faktiskt en busig rackare. Den här glada spelade Susanne. Men hon är modig. Okay, extremt modig, ja. Men du ville säga att hon var frågvis, eller var nyfiken? Nej, men inte frågvis, men du vet, ska man förklara det? Ja, men du behöver inte säga med ett ord då, förklara. Nej, men jag vet, men nu kommer jag ihåg vad jag tänkte på. Vad började vi prata om då? Vad var det jag tänkte på? Hon är en frågvis nyfiken. Någonting, sa du. Ja, men hon är bestämt frågvis, men det var en grej jag tänkte på. Vi pausar och så klipper vi om 10 minuter, för då kommer jag komma tillbaka. Ungefär som när Susanne dansade i Let's Dance, för då var vi pausat. Ja, hade ni kul? Ja, det är galet kul. Ja, hon var väldigt rolig, alltså, det måste jag ge henne. Ja, vågade chansen, hon körde liksom, hon vågade kasta sig in och köra. Men när du fick hennes namn på den här lappen, eller hur det nu går till, när du fick veta att henne ska dansa med, vad tänker du då? De filmar ju faktiskt första mötet, när hon kommer in genom dörren. Ja, men de filmar inte vad du tänker. Nej, det gör de inte. Just när du fick veta hennes namn, okej, okay, ja, nu ska jag dansa med Fråga doktorn. Ja, men då tänkte jag såhär, men det blir kul, det blir bra liksom såhär. Ja. Sen när hon tog sina första steg så tänkte jag, nu blir det många timmar här. Men hon lärde sig stegen snabbt, tyckte jag ändå, att hon kom ihåg. Men sen var det mycket finslip som kanske inte var det roligaste. Det var inte hennes starka sida liksom, att få in det sista. Men annars var hon fantastiskt duktig, tycker jag. Och vem ska du dansa med nu? Ja. Jäkla cliffhanger. Det gick nästa. Hur skulle ni beskriva Susanne med 3 ord? En färg- och hoppexplosion. Det är väldigt klickbar. Ja, men om Susanne fick regera, om Susanne fick vara ensam diktator för hela världen, så skulle vi inte ha ett enda krig någonstans och fattigdom. Det skulle finnas enormt bara mycket kärlek. Och hon står för så mycket positivitet och hopp och möjligheter. Och det ger hon delar med sig generöst. Det är ingenting hon behåller för sig själv, utan hon delar med sig. Hon är fantastisk. Hur gick det till när ni fick frågan om att vara med i boken? Jag fick ett mejl. Frågade om jag ville vara med. Och så svarade jag. Och så kunde inte Susanne ringa mig, för hon hade varit hos tandläkaren. Så att hon hade någon visdomstand, så hon kunde inte prata. Så ringde hon dagen efter. Så frågade hon mig. Så vill du inte veta vilka som är med i boken? Jo, så jag tänkte att det var sådana som mig liksom. Så jag visste såhär, men det är ju massa kändisar med. Så, men varför vill du att jag ska vara med då? Nej, det är inte jag, sa hon. Det är min förläggare. Tack. Ja. Men vi hade ett jättetrevligt samtal. Vi skulle prata en halvtimme, men jag tror vi ska prata en och en halv timme. Men idag var första gången som ni såg. Ja, för jag satt nere i... Jag var på väg till Camargue. Jag var på väg att leta reda på våren. Just det. Och sen gick det lite av i vägen. Ja, sen så dök ju kriget upp och jag vände då. Ja, precis. Jag fick med dig en hund. Ja, jag fick med en liten hund. Hej! Den alldeles välkända husbilshunden. Fick du frågan om att vara med i boken? Oh, jag fick frågan genom en god vän som står här med ryggen mot oss nu. Edith Künstlicher, hon frågade. Och sedan fick jag då träffa Susanne för att se om
den fikastunden, den tog, Annika sa något om 1,5 timme. Vår tog 3-4 timmar. Det hade så roligt. Vi klickade direkt. Men var hon som du tänkte dig? Ja. Ja, faktiskt. Så det blev en lång fika. Det blev en väldigt lång fika. Jag tror att första minuten redan så kände jag att det här är hon är som en syster. Vi klickade omedelbart och hade åsikter som var exakt samma nivå och färgskala. Det är sällan det händer, men det är fantastiskt när det händer, när man verkligen hittar en människa som man bara känner att man omfamnar omedelbart, och en sån äkta humanist. Och det som är så intressant, för nu har vi frågat några stycken här, det är att alla säger samma sak, så hon klickar liksom, eller hon klickar med alla, men alla känner sig sedda. Exakt så. Och en människa som faktiskt kan göra så att folk känner sig sedda, varenda en. Det har hon. Det är ganska unikt. Den har den egenskapen, och det var också där tror jag också som hon blev sån omåttligt populär programledare. Det var ju i hushållen runt om i Sverige så att ju människor gjorde henne till sin egen vän. Att hon inkluderar alla. Hon har inte någonting annat i sig. Det finns inget annat i henne än det här att alla ska få må bra och vara snälla mot varandra. Då får du typ sista ordet nu. Oj. Och vänd dig då direkt till Susanne. Ja. Vad tycker du att hon ska få veta om sig? Om sig? Jag skulle vilja säga till henne att hon är och... Att hon är en ädelsten som är viktig för världen. Hon är faktiskt, Susanne, du är viktig för inte bara de allra närmaste runt omkring dig, utan för världen i stort. Jag tror universum blir vackrare för att du finns. Mm. Ny bok. Ja! Varför? Alltså, varför skrev du den från början? Var kom tanken ifrån? För att jag tycker att människor i Sverige släcker ner för tidigt. Det finns så mycket hopp och kraft och möjligheter om man bara letar lite grann. Och för många tycker att de är ingenting värda när de inte går till jobbet som vanligt. Men det kan ju finnas massor med kraft att göra andra grejer. Och livet kan ju till och med bli bättre faktiskt. Förlåt att jag... Jag åt precis en snitt, det var den första ikväll. Ja. Det har varit en lång kväll kan vi säga. Vi är inne på tredje timmen nu. Men i alla fall väldigt roligt, eller hur? Det är jätteroligt. Har du haft det kul? Jag har haft jätteroligt. Det, som vi sa förut, det är många cirklar som har slutits ikväll. Verkligen. Du har verkligen en väldigt omfattande bekantskapskrets, och helt plötsligt så känner alla varandra på något sätt. Och jag blir gemensamma nämnare. Ja, lite. Ja. Det är helt... Ja, det har varit jättekul. Jättekul. Och att det kommer så mycket människor liksom från nästan 90-åringar som har varit här ikväll, Susanne Sahlberg, till väldigt unga människor. Jag tycker att det är roligt. Jag tycker att det är så vi ska leva livet. Inte se till varandras åldrar, utan mer till vår kapacitet. Ja, men det är som att bli kär. Man blir kär i en människa. Precis. Sen resten är liksom... Resten bryr man sig. Nej. Men då skulle du ju... Du hade din idé, och så skulle du försöka sälja in den till någon som skulle ge ut den dessutom. Nej, jag var lyckligt lottad faktiskt. Ah. För att jag höll ju på jag var ju med i några program i Let's Dance, faktiskt 5 totalt. Och precis i sluttampen på det här så fick jag kontakt med Kristoffer Holst som är förläggare här på mitt förlag. Mm. Och så tog vi en fika tillsammans. Och så du vet, man möter människor ibland där det klickar så här. Man känner att man har någonting gemensamt. Och då frågade han om jag ville skriva en bok om det här. Och då tänkte jag, ja nu dyker jag i. Och nu gör jag det liksom. Nu gör jag en alldeles egen bok. Jag har inte behövt ta hänsyn till någon annan, utan det här är mina ord. Jag skriver varenda ord själv. Jag har talat in hela ljudboken själv. Alltså jag har gjort mycket grejer som jag aldrig har gjort förut. Men det var väldigt utmanande och väldigt roligt. Och vårt samarbete har varit fantastiskt bra. Ibland träffar man bara rätt. Och jag träffar rätt den här gången. Så det känns väldigt bra. Jag tror att det har sipprat lite igenom i boken faktiskt också. Att alla de här människorna jag mött har bjussat på sig själva så väldigt mycket. Och varit så generösa och fina. Och det tycker jag också. Så tack till alla som var med i boken. Än en gång. Krävdes det att du själv skulle fylla 60 för att kunna skriva en sån här slags bok? Bra fråga. Nej, det tror jag faktiskt inte. För jag har funderat ganska mycket på... Det här med vad jag kallar åldersrasismen i Sverige lite grann. Jag är inte drabbad. Jag har haft jobb och jag fick erbjudande om att vara kvar 2 år till på Fråga doktorn. Men det var jag som ville gå andra vägar i livet. Och jag tycker att det är ganska skönt att få bestämma själv i mellanvarven. Inte bara vara utsatt och någon ska säga att du är bra eller du inte. Utan få pröva vingarna. Och det var någon klok människa som sa en gång att stänger man en dörr så öppnar man ett fönster. Och det är precis det som har hänt i mitt liv. Så att jag tror nog att jag hade klarat av. Jag är ju skribent i botten. Men det var roligt att märka att jag fortfarande
fortfarande hade flytet. Ja, för du har inte skrivit på många år. Du har ju pratat jag journalistik. Ja, precis. Jag har pratat i radio, jag har pratat i tv. Nej, men det stämmer. Men jag har ju skrivit lite mellan varven. Så här. Jag skriver noveller som jag har fått sålda några stycken. Väldigt kul. Om min mormor och morfars första möte. Ja. Mycket romantiskt. Ja. Och såna här, alltså, jag har gjort grejer. Lite kröniker och såna här saker. Men inte på det här sättet att leverera en hel bok. Mm. Det var ju länge sedan nu. Mm. Så vad väntar nu då? Vad finns runt dörren? Först ska jag ligga med fötterna på soffhörnan och bara klappa katten och vara mig själv ett par dagar, för man behöver ladda liksom. Jag tror du skulle säga klappa gubben. Nej, jag orkar inte klappa honom just nu. Han får klappa sig själv. Men jag tycker att det är, jag tror på, som Kaja Eriksson som är sjukgymnast säger i boken, jätteklok kvinna, att man ska veta när man ska springa, men man ska också veta när man ska vila. Så jag tänkte ha några dagars kontemplation och lite landa efter den här trevliga festen. Och sen ska jag skriva en krönika till Hälsa 55 där jag jobbar ibland. Och sen ska jag åka till Ludvika och Göteborg och Sundsvall och lansera boken, så att jag kommer att ha häcken full, den saken är klar. Men jag tror på det där att faktiskt ibland bara stänga av och ha det lugnt och skönt och titta på när ljusen brinner och sånt där. För jag tror vi behöver det, vi människor. Idag springer många alldeles för fort och det leder till ingenting, för då är man inte bra på någonting. Så tänker jag. Du kände ju Dagny väldigt väl. Har hon blivit lite av din ledstjärna? Ja, alltså hon hade ju förmånen att vara klar i huvudet ända till slutet. Och vi hade planerat, hennes snälla släktingar och jag hade pratat om hur hon skulle få fira sin 110-årsdag. Hon stupade ju verkligen på mållinjen, för att på hennes födelsedag nästan så satt vi i Solna kyrka och sa adjö av henne. Men Dagny, liksom, hon sa i någon intervju att jag satte mig och väntade på döden när hennes man kom. Men den kom ju aldrig, så jag beslöt mig att göra något bra av livet som är kvar istället. Och hon fick ju alltså sina bästa år i livet från 99 till 109. Det är rätt fantastiskt. Det är coolt. Hade inte pandemin kommit så hade ju Dagny varit i full fart ända till slutet, och då tror jag faktiskt att hon hade klarat sin 110-årsdag. Det var hennes målstolpe, om man säger så. Men jag tycker att hon var bra på det sättet, att hon menar, gör det du tycker är roligt och satsa på det, för att vi har ett enda liv i människor, och det är hur vi använder det som betyder någonting. Och så kan man vara snäll, tycker jag. Jag tycker det är för mycket elaka typer i världen överhuvudtaget, och de ska man liksom nonchalera, och så ska vi jobba lite för det goda istället. Jag tror på det. Kalla mig naiv, men jag tror på det. Jo, men det är den gemensamma nämnaren i vad alla har sagt om dig. Ja, kul. Det är just att du är snäll och vänlig. Och vad var det Annika sa? Om du fick styra världen så skulle det inte finnas några krig. Nej, jag skulle nog vara rätt bra på att ta en del hårda grabbar i örat faktiskt. För jag tar ingen skit på det sättet. Jag har ju vuxit upp med en ensamstående mamma. Och då, hon blev ju kallad en del grejer bara för att vi inte hade någon pappa och sådana saker. Det är tråkiga och hårda och ledsamma minnen för min del. Men man blir också väldigt rak. Och jag önskar ibland till och med att jag hade varit lite tuffare i vissa lägen. För att jag ville så gärna leverera. Min mormor, morfar och mamma lärde mig att man ska vara i tid. Man ska sköta sitt jobb. Man ska göra sitt bästa. Och det här har jag i ryggmärgen. Men när jag ser en del som bara glider förbi på räkmackor, så tänker man ibland, jag kanske någon gång borde ha tänkt lite mer på mig själv och inte tagit de där smällarna som andra har åsamkat mig utan min egen förskyllan, så att säga. Jag skulle ha varit tuffare där, trott lite mer på mitt eget värde. Men jag håller på att lära mig. Det blir nästa 60 år. Lätt att säga i efterhand också. Ja. Men det där är, i den här boken, genom att jag har mött så många kvinnor och en man, så känner jag att jag fick också ta en bra titt på mig själv. Och det där är också intressant. Alla de här kvinnorna och en man. Varför blev det inte flera män? Ja, det är en bra fråga. Det är fler som har sagt det till mig. Men då sa jag det, att det är ju ändå mycket så att kvinnor ibland har väldigt dåligt självförtroende. Tjejer ska kunna så här mycket innan de tar ett jobb. Och en kille kan kunna så här lite och ta jobbet ändå. Så jag vill ju peppa tjejer. Och jag tyckte att jag kände till så många intressanta kvinnor som har gått igenom så pass hårda saker i livet. Vem vet det som står i boken om Karin Götblad till exempel? Inte många. Vem vet liksom vad Anneli Rydé har gått igen. Alltså det är historia. De har öppnat sina hjärtan för mig och gett mig det förtroendet. Och då är det min förbannade skyldighet att förvalta det på ett bra sätt. Men det har fått en att tänka efter. När Karin Götblad berättar att hon i 20 års tid vägrade att åka förbi den förort som hon tvingades bo i när hon var ung och fattig och hade sina två små pojkar. Då förstår man hur mycket det har gjort med hennes själ. Hur djupt det här är. Alltså att hon berättar det för mig, tycker jag, alldeles enastående. Och att jag fick ge ut i boken också. Men låt säga att du faktiskt blir lika gammal som Dagny.
Dagny nu då? Då har du levt jag är journalist, lite... det kommer aldrig hända. Då har du levt lite drygt halva ditt liv. Mm. Vad ska du göra med resten av de här 50 åren då? Jag tänkte bli trädgårdsmästare då. Nej, men alltså jag gillar ju väldigt mycket att vara ute i naturen. Har fått vara det lite för lite för jag har jobbat så mycket genom, du vet, sitta på tåget och skvimpa 130 mil i veckan och såna grejer. Och min mamma börjar bli gammal nu och behöver hjälp och stöd. Så att, nej, men det finns saker. Jag skulle vilja åka hälsa på Lena Linderholm nere i Provence till exempel och vara på dag med henne och se de där lavendelfälten som hon alltid snackar om. Det finns mycket saker jag vill göra och ha lite mer tid. Alla mina kamrater som var här, vi är ju många, jag hade ju en del studentkamrater här. Det är långt alltså, det är tungt tycker jag. De kommer efter alla dessa år. Och jag tänkte, jag vill så gärna sitta och bara prata med dem och fika. Alltså man tar den där tiden, för tiden är inte oändlig. Vi ska hålla på med så mycket annat hela tiden, men bryr vi oss om dem som verkligen betyder något? Nej, ibland väljer vi bort dem, men jag vill inte göra det längre. Jag vill ägna den tiden. Jag har 13 timmar till godo i veckan nu, för jag slipper sitta på tåget. Det kan man göra mycket på, 13 timmar. Alltså det är mycket, det blir lite filosofiskt det här, min vän, men jag tror att ibland är det bra i livet att vara lite filosofisk. Att faktiskt ta dem som betyder något och vörda dem. Jag vill vara med min katt. Jag tycker han är jättegullig. Så slutligen, varför ska man läsa boken? För att då blir jag jätteglad. Och det är härligt med Susanne som är glad. Nej, men alltså, det är jätte... jag har också en tanke med den här boken, att jag skänker lite vidare. Jag tror ju på Greenpeace och World Animal Protection och Katthemmet och Djurens Rätt. Jag kommer se till att lite av de pengarna kommer att komma dem till godo om folk tycker om min bok. Sen kommer jag bjuda min mamma på middag när hon kan stå på benen ordentligt. Och sen kommer jag kanske unna mig en vecka i Köpenhamn, kanske, det vore drömmen. Jag älskar Köpenhamn, men jag har inte varit där på ett tag. Så att, det är inga jättedrömmar, men jag hoppas att många blir glada och inspirerade. Det var flera stycken som sa det här ikväll. Där vi känner människor, tjejer som är i den här brytperioden, som har börjat fundera. Det är någonting som rör sig i världen. Och det handlar inte om elaka ryssar och sådana här saker, utan det handlar om andra saker. Och då tänker jag, det är intressant. Vad är det som händer? Är jag kanske på spåren på något jätteintressant? Vem vet? Jag hoppas mycket på det. Det är du och Stefan Einhorn. Våga vara snäll. Precis. Han är en alldeles utmärkt person som jag intervjuar. Jag tycker det är bra. Våga vara snäll. Säg hej och säg att du är bra. Och att vad trevligt det var att vi kunde träffas här ikväll. För det är viktigt för människor att få beröm. Vi gör det alldeles för lite. Tack. Hoppas tack att boken går hur bra som helst. Du håller bägge tummarna. Ja. Jaha, ska du gå och prata med Susanne? Jaha, okej. Okay. Vi har fått gästreporter. Ja, då är vi välkomna här. Vi är två reportrar idag, så det kommer bli väldigt nära. Ursäkta, hur känns kvällen här, damen? Det är bra. Hur är det med dig, din gamla bok? Jo, tack. Det är väldigt bra. Jag undrar, varför har du skrivit den här boken? För att jag tycker att människor som blir lite äldre än vad du är ska ha lite hopp kvar i livet och göra bra saker. Och inte bara dansa, eller? Skulle du rekommendera dem att köra en liten passodobel också, kanske? Nej, inga passodobler. Inte! Jag kommer inte ihåg ett dugg. Men vi ska ju köra en show här om 3 minuter. Hur tänker du då? Det är ingen som har informerat mig om detta. Nej, det ska. Men vad kul. Stort grattis till boken. Tack så mycket. Glöm inte läsa den här nu. Den är väldigt viktig. Det är ett viktigt budskap. Nämn den. Bara det. Köp den. Ja. Då har vi varit på releasefest. Alldeles för många timmar. Susanne är alldeles för trevlig. Ja, men det har ni ju redan förstått. Så. Vi gick sist nästan. Vi kom först och så gick vi typ sist. Ja. Det är bara familjen kvar. Ja, precis. Men ja, det var jättekul. Jag hoppas att ni också gillar det. Och, ja. Vi ska hem och läsa boken nu. Gör nu som, vad heter han, sa? Tobias. Tobias sa, gå och köp. Ja. Läpp och köp. Mm. Så tack för att ni har tittat. Så syns vi snart en ny film. Hej då! Hej då!